Loa Falkman, välkommen. Tack så mycket. Symfonin, plattan från 1990. Ja. Där på omslaget så hade du kravatt och en indianjacka med fransar. Så. Minns du det? Ja, precis, just det. Hur tänkte ni då? Jo, det var nog så att jag tänkte inte alls, utan det var producenten Billy Butt på den tiden. Och det skulle vara en motsats till man är van att se mig i frack eller smoking. Mm. Och då skulle det vara, se lite poppigt ut. Men du behövde kravatten ändå så att det skulle synas att det var du? Ja, det har jag tänkt på faktiskt. Är det så? Ja, det är vit skjorta och sånt har jag. Ja, det är det. Ja, ja. Ja, ja. 2003 så blev du utsedd till hovsångare. Mm. Vad innebär det mer än en hederstitel? Det innebär att om det är statsbesök eller några andra festligheter på hovet så blir man tillfrågad om man vill framträda. Och det vill man. Men det är några stycken som delar på den. Ja, alltså, jag vet inte hur många aktiva hovsångare vi är, men det är en hederstitel som jag är mycket stolt över. Mm, ja, det förstår jag. Jag läste också att du är klaustrofobiskt lagd. Ja, lite grann, ja. Och sen att du gillar golf. Ja. Är det någon sorts reaktion på klaustrofobin att du spelar golf? Ja, men ser du, kanske det. Men det är också det där, golfen är för mig så väldigt lik sångteknik, va? Och när man tänker att nu ska jag ta i här, och då blir det en liten ful ton som hoppar ut. Men är du avspänd och slappnar av och har en bra appoggiatura stöd så blir det bra. Det är exakt samma sak i golf. Så är du avspänd och bara följer med, då får du ett långt och avspänt och jättebra slag. Så att det är, och sen är det just det där uppfostrande biten som är mycket viktig. Faktiskt. Berätta mer. Jo, men alltså självdisciplin, alltså du kan inte ge det till att bli förbannad om du sjunger dåligt eller fult eller gör ett dåligt slag. Okay. För då blir nästa slag dåligt eller nästa ton dålig, utan framåt, framåt, framåt. Utveckling. Du, jag ska på opera för första gången i mitt liv om ett par veckor. Ja. I Budapest. Nej, vad roligt. Mm, ska se Barberan i Sevilla där. Åh, vad kul. Vad ska jag tänka på? Ingenting, du ska öppna dina sinnen. Måste jag ha smoking på mig? Ska du ha smoking? Ja, nej, behöver man inte ha. Nej, måste man inte ha. Men hel och ren är väl trevligt? Ja. Nej, det är inte alltså något krav på det. Men som första gångs... Är det första gången du går på opera? Ja. Nej, du, vad man kan göra... Barberaren är ju en väldigt enkel handling. Och jag har sjungit den 1000 gånger berg, så det är en underbar... Okay. Largo factor som della città, largo! Du kommer känna igen 1000 bitar. Så att ja. Det är rena slagerbitar allting. Så. Alltså, ja, just det. Men öppna dina sinnen bara, så får vi hoppas att det är en bra föreställning. Är den lång? Nej, det är inte Wagner längd på det, så att säga. Så att, nej. Man ska sitta där och alltså, hur ska jag, är det som en biofilm eller en rockkonsert? Alltså det är, ja, om du vill, är det bra så blir det rockkonsert, för då blir det applåder mitt i en aria kanske. Eller... Alltså det får man göra? Ja, det, det som i Italien till exempel, det är som går på fotbollsmatch. Så det såg jag en gång, var i Verona, och då såg jag Pavarotti, han gjorde maskeradbalen där, och så tog han åt högt C. Och det var ju som Messi hade gjort målet. Ja! Alltså, och alla skrek, och han var ju lyckligast själv. Så att, det är mycket naturligt. Ja. Jag vet inte hur ungrarnas temperament är kontra italienarnas, men jag kan tänka mig att de är ofta lite lugnare. Ja, men det kan vara en annan undertext i temperamentet, så det behöver inte vara mindre energi för det. Jag brukar avsluta med, vad är det konstigaste som du har ätit? Jag upplever det inte som konstigt, utan jag är en enkel och rätt så dogmatisk person, som min fru säger. Antingen är det svart eller också fint. Jag säger bara att antingen är det gott eller också är det inte gott. Är det ruppad utter, så... Nej, jag vet inte vad det är, jag hittar bara på. Du ser ut som du fick hjärnblödningar nu. Nej, men alltså jag kan inte minnas... Något specifikt, någon anledning som har varit märkligt. Vad känner du själv att du är mest känd som? Är det som sångare eller som skådespelare? Det vet jag inte. För en del, det bryr jag mig inte om egentligen... Men alltså det för en del är jag sångare och en del är jag skådespelare. Jag vet att Robin var på operan för några år sedan, och så sjöng jag, och så sa hon till sin
kompisar, är det inte Loa Falkman det där? Jo, absolut. Sjunger han? Så att en del blev lite konfunderade faktiskt, det var rätt kul. Tack för att du kom. Tack du. Underbart. Trevligt.